har nog börjat filmen. Så, hej YouTube! Just nu så är vi i Italien. Just nu är vi i Japan. Vi ska till Rom om några dagar. Och nu då vi är i Italien, i ett annat land, stängt fäller jag att vi skulle Prova nya matsorter och sådant från Italien. Vi vet som inte vad vi riktigt skulle köpa, så vi tog bara något som inte vi visste vad det var. Vi tar först undra så här. Papillon. Ja, saken. se. Det gjorde det. Och det vill smak om se om de är äckliga eller inte. Det smakar som när jag lite för. Jag vet inte vad det är. Det är det. Men det är croissant. Och är ganska känt i Frankrike. Men i alla fall, det finns jättemycket i Italien. med olika smaker på känner huvudet. Choklad. Det är det på idag. Jag tycker inte om choklad. Ja. Alltså hel choklad. Nej, men det är brödet var gott. Brödet var gott. Det är ju... Ni vill ha väl så... Har de vaktmästare här på hotellet så... till borta och... vattna blommorna. Ja, nu vi ska testa i chips. Med... Alltså jag tror i senapsmak och apelsin. Men jag är inte riktigt säker. Ja, senap och apelsin. Jag tror det att det heter var... Pio Gusto. Jag trodde det var hela paprikasmak. Men så sa Lena att vi stod i kassan och skulle betala att det var... Åh! Usch. Jag tror det är så att knulla. Okej, det var inte gott. Det smakar nog underligt. Men det var gott. Nej, det var inte gott. Nästa i biscuits. Med choklad. Bara choklad. Eller biscuits. Så får du med, alltså, vet du, en selfies med random folk. De är små. Det var god. Smakar inte så mycket. Nej, jag vet inte om det är det. Det är choklad. Det andra vi ska testa i mix Bora i yoghurt och kokos. Det är som två delar är yoghurt och så är det typ till bollar. Det ser ut som här. Ja, det ser ut som det. Ska vi testa en ta över? Det är citron. Ja, Men alltså, det är choklad. Jag har ingen aning om vad det är, vi bara tog det. Bara, men det tar vi. det ser gott ut eller... Ja, Det var ju godan med yoghurt. det är yoghurt. Ja, naturell. Ja. Men varför är det kokos då? Testa den. Testa den. Yoghurt. Vi ser det yoghurt. Det står ju yoghurt. Testas i glass. Gelato! Vi är i Italien och det är jättepopulärt glass. Vi har just... Nej men glass. Vi har just... Idag så har vi fått vaniljglass och det var alltså äkta vanilj och det var jättegott. Nej, hur smakar det gott? Det smakar... Jag tycker Det smakar kokosbolla. smakar bra. Fast glass. Det var allt för oss.